Ja, nu har vi anlänt som OJ. Jag fick välkomnande här. Här ska vi bo och sådana här tjejer serverar oss när vi kommer hit. Här kommer en kall. Är det en kall? Nej, vad vi har fått då? Det är ju lite misstig planering ändå, va? Jag står gubbarna på rå för att vänta för att bli handlade av sjuksköterskor. Sjuksköterskor. Ja, ta kort! Mira! Du har fått synlig besök. Mitt i den. Tyst nu! Kan jag få med medicin? Ja, men du får ju ge. Är det vårat då eller? Är det bara barkigt? Ja! Ja, vi fattar. Det mycket som händer på den här resan. Helt plötsligt slår alla på rå. Ha? Vad god och glad man blir när man får lite medicin.